Jag är uppväxt på en gård ute på landet. Mina föräldrar har fött upp den svenska hundrasen Västgötaspets i över 20 år. Och jag har haft hundar omkring mig under hela mitt liv. Och det är fortfarande ett stort intresse. Ett annat stort intresse som har vuxit med tiden är att fota och filma naturen. Det finns inget mer rogivande än att bege sig ut i skog och mark tillsammans med hunden med kameran redo. Att få vara ute i naturen tillsammans med sin hund utan att behöva tänka på vilken mark man befinner sig på, det är allemansrätten. Vi tar det ofta för givet, men så är det inte i många andra länder. Jag har rest mycket i USA och där får man verkligen se upp vart man går. Ofta har jag då vandrat i naturreservat eller nationalparker när jag har varit där. Men här i Sverige har jag och du alltså rätt att gå rakt ut i skogen tillsammans med hunden och njuta av naturen vart du än befinner dig. Jag är här och kollar på efter inspelningsplatser. Jaha, och en gullig hund. Hon heter Enja och ni har ju också en jättefin hund. Mm. Ska vi gå en promenad tillsammans? Ja. Åh, kolla en äng. Ska vi släppa hundarna lösa här så de kan springa och visa? Nej, tyvärr så får man ju inte det. Tänk om det är några djur som kossar här inne. De kanske blir skrämda då. Men vi kanske kan gå in med koppel. Ja, men nu får vi inte glömma att stänga efter oss. Det hållet. Där, titta, där kommer Marie. Vad gör hon? Behöver du hjälp? Nej, det går bra. Oj, oj, oj. Ja, det var verkligen tur att de hundarna var kopplade. Annars skulle förmodligen ett och annat djur blivit skrämt i skogen. Det är ju så här att från 1 mars till mitten på augusti så är det koppeltvång. Och i naturreservat, där är det faktiskt koppeltvång hela tiden. För det är väldigt känsligt djurliv. Som jag brukar säga, inte störa och inte förstöra. Thank you.